Hej hej och välkomna till Unga Tvåan. Idag så sänder vi det sista avsnittet utav serien Punk. Och så kommer det en tecknad film som heter Lucrezia. Jag tror det är många som känner sig panka nu inför julen när man ska köpa alla julklappar och sådär. Och Anders i sista avsnittet av Punk idag, han behöver en massa pengar för att kunna köpa det han vill ha. I förra veckan så träffade han Laila, en tjej som är några år äldre än honom och som han blir väldigt förtjust i. Ja, och då han blev förtjust i Laila, men hon betraktar honom bara som en kompis till sin lillebror. Kan inte vi köpa en kassettradio? Vi har ju redan en radio. Jo visst, men ingen kassett. Vi får vänta tills vi får råd. Om man tittar här. Bara 610 kronor. Vi behöver nya gardiner. Krilla har en egen kassettradio. Stereo. Det är inte så konstigt. Det är inte hans pappa som har radioaffär. Visst. Ser du? Vi kan inte köpa en ny radio förrän vi har skaffat det nödvändigaste till huset. Men jag kan vara med och betala. Jag har ju pengar på banken. De skulle ha varit en cykel. Jo visst. Resten har de inte så att det räcker. Nej, men jag kan väl skaffa. Jag bestämmer. Jag köper den. Va? Du hade ju bara lånat den, sa du. Den är till salu. Vad kostar den där då? 5 000. Hur skulle vi ha råd med det? 5 000. Jag köper den på avbetalning förstås. Du som alltid säger att man inte ska sätta sig i skuld. Ja, men så mycket skulder som vi har skaffat oss på det här huset så tycker jag. Du säger ju alltid att jag är för ängslig när det gäller pengar. Det betyder ju inte att du ska gå och köpa en trombon för 5 000. Du vet inte vad det här betyder för mig. Det här har jag känt på mig hela tiden.